Nu är det bara några veckor kvar till Learning Forum i oktober och vi tänkte berätta lite kort om vad det är man kommer uppleva på de här två dagarna. Vi kommer framförallt som fokus på dagarna ha fyra stycken längre workshoppass som inleds av samtal mellan forskare inom ett antal olika områden. De här inledande samtalen blir så att säga fonden för ett workshoparbete som faciliteras och processas digitalt både före, under och efter Learning Forum. Och alla samtal och diskussioner som vi deltar i, de kommer ni få ta del av i dokumentationsformat direkt efteråt. Utöver det så kommer vi också jobba med forskningsperspektivet på framtagandet av en handlingsplan för skolväsendets digitalisering. Och det arbetet kommer vi göra tillsammans med Skolverket och SKL. För dig som är forskare så erbjuder vi möjligheten att bli filmad där vi jobbar med att försöka porträttera det forskningsarbete ni gör på ett sätt som gör det möjligt för många i utbildningslandskapet att ta del av din forskning. Vi kommer också nätverka, mingla, mötas och blöta tankar och idéer med varandra under två dagar och vi ser verkligen fram emot att träffa er på Learning Forum om några veckor.